Hallå alla kompisar, välkomna tillbaka till en ny Roblox-video. Idag ska vi fly från Mommy Longlegs i en obby. Vi måste försöka ta oss ut. Be våra kompisar här nu fly från Mommy Longlegs, för vi vill ju inte vara kvar här inne. Ni vet hur det är. Det är mycket, det är läskigt, det är farligt, det är jobbigt. Kolla på det här. Vi måste alltså ta oss över här nu genom lavan. Ta på massa saker. Vi måste alltså fly. Vi måste fly det här läskiga. Kom igen nu, Isabella. Ta hjälp av den där stora grejen där. Okej. Den här är på mosa mig. Vi måste ju alltså ta och försöka hitta ut härifrån. Det är lite synd att det är liksom så här, som att säga, gammeldags stil på det här nu. Okej. Vänta här nu. Är det meningen att jag ska springa in i munnen? Ja, det är det. Nej. De här taggarna vill vi inte nudda. Så vi tar och fixar oss runt om. Alltså, varför är jag själv? Var är mina kompisar någonstans? Ja, vi går in i den här munnen. Vi får tända ficklampan där, i alla fall. Hallå? Okej. Vi vill inte gå i fällorna. Alltså, vem har svalt fällor? Mommy Longlegs. Måste jag ha gjort det? Vänta, hur mörkt blir det om jag släcker här? Ja, det gav ju inte jättemycket. Okay. Varning. Gå inte in. Okej. Men har jag något val? Jag måste in här. Wow! Inte så snabbt. Inte så snabbt. Tack. Vad är det som händer? Hallå? Vad är det som händer? Okej, vi går in i first person. Turn back. He lives. Hon lever. Vänd tillbaks. Vad står det mer då? Vänd tillbaka. Pang, pang. Nej. Kolla här nu. Det är armar och grejer överallt. Nej, vart jag ofad där? Nej. Jag skulle ju hoppa över det där. Okej, jag fattar. Vi måste göra så där. Vad svårt det är att köra obbys i first person. Du kommer... nej. Vänta, är det här fortfarande inuti hennes mage? Jättekonstigt, måste jag säga. Jag åker framåt på det här bandet nu. En kompis! Hej! Tur att du är här. Jag vill inte vara själv. Nej. Det här känns inte så bra. Ni vet ju vad det här kommer innebära. Krasch! Vänster eller höger? Vi tar vänster. Eller? Spelar det någon roll? Ja, det gjorde det. Snälla, säg att jag har checkpoint här. Okej, var börjar vi? Började vi här? Nej. Okej, höger, vänster, vänster. Då vet vi. Vi börjar med höger, vänster, vänster. Ändå. Höger. Nej. Men vänta, det kanske är samma princip som sist. Att om man är tillräckligt snabb så blir man inte ofad. Då sa jag höger, vänster, vänster. Om jag gör så här nu. Nej, jag blir ofatt. Men vänta. Såg ni att det var höger, höger där? Hur var det nu då? Höger. Vänster. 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 Höger. Höger. Målgång! Okej, var ska jag nu någonstans då? Ska vi upp här? Ska vi in där? Bilen säger att vi ska gå in här. Men jag tror nog att jag ska in här. Eller? Nej, det här är ett kryss. Eller, vad är det här för någonting? Hallå? Nej, men... Vänta här nu, om jag tillbaks, hade jag kunnat gått den här vägen hela tiden? Jag vet att det är åt fel håll, men jag hade ju kunnat gått åt det här hållet ända sedan jag hade sluppit den där glasbron. Nej! Alltså, varför sa du ingenting? Ja, vi måste väl in i den här läskiga där det står, gå inte in. Varför är det alltid lasers everywhere? Men det är alltså meningen att jag måste hoppa ner här. Ett djupt andetag, nu kör vi. Där var du, din lilla uling. Nu antar jag att jag ska försöka ta mig in i den här, eller? Nej. Nu är det allt som håller på att skrämma mig. Ja. Okej. Tack för att du är... Tack för att du är min hjälpreda där, så jag kan kliva på dig. Ska jag in där? Nej, det ska jag inte. Det är lite lurigt, för att vi gick in i sånt där öppning tidigare. Man tror att man ska ha det igen, men det är det ju inte. Ingen laser. Nej, vi tar oss ut. Hallå? Det här. Ta oss upp här. Vi måste få lite överblick över det här stället nu. Hur är det där ljudet igen? Jag gillar inte det där ljudet. Frågan, hade jag kunnat hoppa på de här grejerna? Finns det en alternativ väg igen, hörni? Där är det ju någon form av pil. Vi försöker ta oss fram. Nej, ser ni vad jag ser? Det är ännu mer laser. Och här är det Poppy vill ut och leka. Är det laserna som låter så här mycket? Eller? Så ser jag. Kan jag hoppa över den och gå under där? Ja.
Så kan vi hoppa över dig och gå under det. Ja, skönt, trevligt, mysigt. Varför blir jag så rädd för det där för? Okej, nu fokuserar vi. Det är nu vi börjar närma oss. Här ska vi inte gå. Vad står det? Train arriving momentarily. Snart kommer tåg. Okej. Okej, jag fattar. Nu fattar jag. Det är ju det som har låtit hela tiden när ni... Vi måste ta och vänta in tåget. Jag antar att vi ska klättra upp på tåget här då. Ooh, första parkett. Här kommer vi trevligt. Mysigt åka lite tåg, eller? Jag vet inte om det kommer bli så mysigt. Alltså, det är tåg som kör i syra. Livsfarligt. Jag tänder min... Nej, jag tror inte jag sitter längs. Jag tror jag står här faktiskt. Wow, wow, wow. Det går fortare och fortare. Wow. Vänta nu. Kommer de där händerna ta och ofa mig om jag nuddar dem? Oh my... Jag vet inte om jag kan sitta här. Nej, okej, det kan jag inte. Jag måste ju röra mig. Åh! Nej! Va? Va? Jag sprang efter tåget. Jag vet inte om vad meningen jag skulle göra sådär. Men vi lyckades, hörni. Det här bådar inte gott. Ska jag försöka ta mig upp här nu? Ni vet att jag inte är bra på såna här... Oh, hopp! Lapolle. Okej, vad är det som händer här nu? Och sen, frågan är om jag ska hoppa över här. Jaha, ja. Oh, ser ni vad jag ser? En vänt. Det är en vänt. Men, varför är det vissa som är blåa och vissa som är röda? Jag vet inte om jag bara kan springa här nu. Jag tror inte det. Vi får se. Hopp. Ja, oh, vänta, jag kan putta de här va? Jaha, eller vad då? Är liksom, nej. Se om jag inte kan... Jag trodde jag skulle in... Jo, det ska jag. Oh. Det är alltid en vent-trumma. Vad säger man? Ventilationstrumma man ska i. Hallå? Oh, då bara landa mjukt. Så vi måste putta på de här. Och så ska vi ta och åka vidare här nerför. Antar att det här kommer bli lite snabbare nu, eller? Ja, nu åker vi. Ja, nu åker vi. Nu åker vi. Åh! Oh! Åh! Upp och hoppa. Upp och hoppa så här. Ja, oh, där. Okej. Okay. Wow, hallå? Vad flyger paket här nu? Ja, okej. Okay. Vi måste nu ta... Vad ska vi nu göra här? Ska vi putta fram paket? Åh, oh, nej! Jag måste köra om ända härifrån. Åh. Oh. Oh. Watch where you sit. Jo, tack. Jag vet det. Oh, wow. Ska jag verkligen ditåt? Ja. Vi springer härifrån. Va? Eller? Va? Nej. Jag klarar det. Men vänta. Va? Eller? Jag tog mig ut. Hallå, Poppy. Vad gör du här? Jag måste fråga han. Great job. Do you have any questions? Ah. Jag lyckades fly. Och jag hittade inte alla badges. Men har ni gjort det, ni som tittar? Hittat alla badges i den här obbyn? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Tusen tack för att ni tittade. Ha det så bra. Syns vi nästa gång. Hejdå!